försöker ta ett steg närmre utan att någon ser. Vill så gärna möta din blick, men jag tittar alltid ner. Du står för långt bort för att höra det jag säger för att få dig att le. Jag märker så fort du börjar föra, jag tillåter dig att röra mina lår. Oj. Ah, jag vill bara ha mer. Vill du ha mig så ta mig. Vill du ha mig så ta mig. Vill du ha mig så ta mig. För det var faktiskt du som sa att det känns annorlunda varje gång jag inte är här. Vill du ha mig så ta mig. Vill du ha mig så ta mig. Varje gång jag inte är här. Vill du ha mig, ta mig. Ta mig härifrån. Du är genialiskt. Genialiskt. Och du undrar om vi tyckte att det var bra skrivet. Ja, det tyckte vi. Ja, tack. Mycket, mycket bra. You're beautiful. Du skulle sjunga den, vet du. Du har en sån röst. Ah. Vill du att jag sjunger den nu? Ja, gör det. Var det James Blunt, vet du? Ja. You're beautiful. Ja, du ser. You're beautiful, it's true. Vad är det här alltså? But I saw your face on a clapping. Oh, no, no. Är det där det är? Ja. Erik Elias, du har hittat ett wormhole i universum i bruset på något sätt. Du kommer att hitta en helt egen väg. Och det enda man vill ha nu är något sånt här som man inte kunde föreställa sig fanns. Det här är helt otroligt. Tack, vilka ord. Och det finns de som kanske inte kommer förstå det här känslan, för att folk inte är så open-minded alltid. Du är som en drömsmurf som jag vill ha i fickan med mig hela tiden. Ja, men han är redan här hos mig. Ja. Du mina kan... ben, mina smurfben skakar. Men älskling, du har fått ett rungande, klart, kärleksfullt... Ja! Hej då! Akta mössan för guds skull. Akta mormors möss. Gå och hämta guldbiljetten. Vi ses. Ja. Hej. Hej. Åh, vad varm jag blev. Vad varm jag blev. Var det bästa jag hört på flera år.